Här är programmet med klassiska mästare som vi sänder härifrån Studio 11 och Radio Örnsköldsvik. Jag heter Karin Israelsson, tekniker det är Roger Berg. Mycket varmt välkomna till den här musikstunden. Och idag så är det en enda kompositör och hans musik som jag hade tänkt få presentera. Och då ska det handla om engelsmannen Edward Elgar. Han räknas både i England och utomlands som en av örikets största tonsättare. Men nu börjar vi med att lyssna till en av hans marscher från Pomp and Circumstance. Han skrev nämligen 5 sådana marscher och det här det är nummer 4. Edward Elgar, han föddes 1857 och levde fram till 1934. Han växte upp på den engelska landsbygden och fadern han hade en musikhandel. Så Elgar han hade ett obegränsat tillgång till notmaterial. Och han lärde sig själv grunderna i att komponera. Och här är nu ett känt litet stycke från hans allra tidigaste kompositioner. Salut d'amour, kärlekens lov. Elgar började att arbeta på en advokatbyrå och han tänkte så småningom bli jurist. Men han insåg ganska snart att det här det var inte hans framtid. Utan han försökte att göra karriär som frilansmusiker. Och han lärde sig mycket snart att behärska många olika instrument. Men nu så ska vi höra en serenad i E-moll av Edward Elgar. Edward Elgars musik blev mer och mer uppskattat i hela den musikaliska världen. Och det stycke som vi ska lyssna nu till härnäst, det framfördes första gången i London 1899. Och nu vid den här tiden, då stod han på toppen av sin karriär. I Nigmö ska vi höra på heter stycket och det betyder gåta eller mysterium. Elgars cellokonsert skrev han 1919. Han påverkades kraftigt av det första världskriget. Och vid den här tiden så blev dessutom hans hustru Alice mycket svårt sjuk och hon dog året därpå. Så den här cellokonserten, det blev det sista han skrev. De sista 15 åren av sin levnad så åstadkom han inte någon mer musik och komponerade ingenting mer. Så visst anar man en ensamhet. Ett vemod, ett avsked i den här musiken. Och det är cellokonsert i E-moll, det är tredje satsen vi lyssnar till. Men vi ska inte sluta det här programmet i moll, utan vi avslutar med marsch nummer 1 ur Pomp and Circumstance. Den är mera känd som Land of Hope and Glory. Och det är musik som ni alldeles säkert känner igen. Och därmed så är det här programmet slut för idag som har handlat om den engelske kompositören Edward Elgar. Vi möts igen om 14 dagar, men nu säger vi
Tack allesammans härifrån Studio 11. Och nu till musik på klassisk gitarr. Och då förflyttar vi oss till Spanien. Och musikstycket det heter Alhambra och det är Francisco Tárrega som är kompositör. Det betyder minnen från Alhambra. Ingen annan stor kompositör har skrivit så mycket musik för ett enda instrument, piano, som Frédéric Chopin. Och det vi ska höra nu det är en nocturne i S-dur av Chopin. Våra 30 minuter är alldeles strax slut. Och nu så här inför sommaren så vill jag av hela mitt hjärta önska er alla lyssnare en fin och varm och skön sommar. Men också att ni får uppleva mycket god gemenskap och mycket glädje. Tack också till dig Roger som har varit min tekniker alla de här programmen. Tack ska ni ha allesammans. Och nu så ska vi sluta med George Gershwins Summertime.